I politik som till så stor del handlar om långsiktighet och ansvar, så är det ju väldigt svårt att bara plocka ut en enda fråga. Vi i Miljöpartiet, vi har sammanställt 10 frågor som är de viktigaste för Orusts framtid. Men om jag ska ta fram en enskild fråga, så är det att vi måste satsa på personalen. På det lokala planet så har vi under 6 år i majoriteten visat att vi i Miljöpartiet är ett stabilt gäng som kan samarbeta. Vi tar ansvar, tänker långsiktigt och framtidsinriktat. Och det behövs verkligen för att Orust ska vara en attraktivt samhälle som kommer att utvecklas. Vi såg också till att kommunen fick en politisk plattform att arbeta utifrån, så att all verksamhet har någonting att hålla sig till och utgå ifrån, så att vi alla drar åt samma håll. Vi bedriver en politik bortanför de kortsiktiga populistiska utspelen. Vår blick är framåt mot visionen. Det är inte sänkt skatt som gör ett samhälle attraktivt 2018. Det är ett mycket ålderdomligt sätt att se på samhällsutveckling. Det är bra skolor och förskolor, en fungerande bostadspolitik, kreativa mötesplatser för alla, ett rikt kulturliv, en IT-struktur som fungerar, en innovativ arbetsmarknad som förvaltar sitt arv och tänker nytt. Sådana saker gör ett samhälle attraktivt. Vi tänkte att vi inte ger ett traditionellt vallöfte, för det riskerar att öppna upp för populism. Det finns inga quick fix i politikens vardagsverklighet. Men vi har i praktiken visat att vi verkligen tar ansvar för Orusts ekonomi och utveckling. Vi har rensat ut gamla surdegar och fått skutan på rätt köl mot framtiden.